allesammans och välkomna till en ny adventskalendervideo. Jag blev så taggad och ville få upp de här videorna idag, så därför har jag inte ens hunnit sminka mig. Det här är nämligen Kicks egna adventskalender. De har som vanligt två. Det kommer finnas två separata videor. Och den här lilla busen, The Must Have Advent Calendar, kostar ungefär 1000 kronor. Jag säger 999 kronor. Jag kommer givetvis att länka de här nedanför, för de här släpps redan imorgon. Därav make haste. Jag bara duschade snabbt, plattade ut håret och bara let's go. Och jag är så taggad. Lykos adventskalender, Lyko nu du, Kicks adventskalendrar har sålt helt vansinnigt bra de senaste åren. Det har verkligen varit några utav marknadens bästa. Och jag är så taggad på att öppna dessa. Jag har fått de här utav Kicks och som sagt de släpps imorgon. Så det har varit liksom så här: kommer jag få dem? Kommer jag inte få dem? Ni fattar. Och jag är så taggad. Jag har också ett exemplar av den här adventskalendern att tävla ut till en utav er. Alla regler för att vinna den här står nere i min beskrivning och man tävlar enkelt i kommentarsfältet, precis som alla andra kalender, videor och tävlingar i år. Och jag är bara, nej men jag är så taggad, de här sålde slut rekordfort. Och om ni planerar att köpa en imorgon, jag kommer länka på min story, men ni får jättegärna gå via min reklamlänk när ni ska handla. Och det betyder jättemycket för mig, då får jag in lite klirr i kassan efter alla dessa videor. Men nu hörni, nu kör vi! Jag har liksom den stora waterjuggen med mig idag. Det är vatten i den för att nu börjar svetthetsen. Okej, let's go. Kicks billigare adventskalender 2022 tänkte jag säga, men vi är på 2024. Den är rosa, den är jättefin. Den har följt samma tema som tidigare år. Åh, nu kliar det i mitt öga jättemycket. Om jag blir röd så ser ni att jag kliar. Väldigt bra. Okej, let's go, jag ser ettan här. Vi öppnar, glöm inte bort att tävla där nere för tusan. Och om du inte vet vem jag är, hej, jag heter Margareta. Så här års öppnar jag massor av adventskalendrar. Jag kallar mig själv lite av en kalenderdrottning, för gumman har öppnat hundratals genom åren. Och jag gör ju skönhetscontent året runt, men så här års öppnar jag såklart adventskalendrar. Jag vloggar lite, jag har det härligt, men nu kör vi. Glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen. Lycka nummer ett, det är någonting med papper. I första så har vi en fullstorlek från Ida Varg Beauty. Och det här är deras Feeling Clean Hair Mist, 100% vegan, det vet vi att allt från Ida Varg är. Och det är deras Refreshing Hair Perfume. Den här kommer jag såklart att behålla. Oj! För att jag sparar alla parfymer, alla doftgrejer, du vet jag är besatt av det. Den här doftar nytvättat, jättefräsch, jag förstår verkligen varför den heter Feeling Clean, för det är precis vad den doftar. Luktar jättegott, okej. Vi börjar starkt med en fullstorlek. Det har varit mycket fullstorlekar i de här genom åren, men det har också varierat lite om det är roliga fullstorlekar eller tråkiga. Men vi börjar onekligen jävligt strongt. Lucka nummer två. Jag vill också säga det, av blandkalendrarna från e-handlarna så är det här faktiskt en av de billigare kalendrarna. Så det är därför också den här brukar sälja slut väldigt, väldigt fort. Jag kan också säga det att jag kan slänga saker hejvilt för att jag har en fästman som får städa. Okej, nu ska vi se. I lucka nummer två så har vi en babyparfym. Det här är La Vie Belle. Och det här är ju en superklassiker. Lite, jag är inte chockad. Det brukar vara ganska mycket parfym. Vi brukar få en 2-3 i varje kanske, Lyko. Och det här är i alla fall en klassiker, men det är i alla fall La Vie Belle. Den här luktar jättegott, jag har 100 såna här minisar känns det som. Du kan inte hålla på och låta hela den här videon, för då kommer jag att få allvarligt ryck på dig. Jag ska snurra den lite till tror jag, så jag slipper komma åt den varje gång. Okej, vi börjar strax, strongt. Kicks vill att vi ska lukta gott i år. Och vem är vi och inte acceptera detta? Lucka nummer tre. I'm so excited, det här har varit en av de kalendrarna jag varit mest taggad på. Definitivt hittills i år. Vi har en fullstorlek från Beauty Act som är Kicks egna sminkmärke och har otroligt bra produkter. Det här är deras Radiant Cream Color Stick i Meet Cutie som är en jättefin blushfärg. Och de här är super super trevliga. Ni vet ju, den är så fin den här Meet Cutie. Jag ser att alla får samma färg, så brukar jag i alla fall vara. Men de här color sticken är superfina. Bronserna är otroliga. Jag har en full video på dessa. Och jag har en full video på Beauty Act. Jag har massor av videor med Beauty Act faktiskt. Jättekul litet stick i lucka nummer tre. Två fullstorlekar, en babyparfym. Makes me, woo! Ta lugnt Ida Varg, du är inte på fest.
Nu ska vi se. Kalle, det här är väl festlivet har jag fast. Lucka nummer 4. Åh jävlar. Den höll på att åka i golvet. Jag vet inte vad jag tycker om att allt är inslaget i papper. Det är la bra. Det här är nagellack eller? Det är ju la bra så att de inte går sönder. Men det är också mer jobb. Oh, det är Atelier Rouge som också är Kicks egna nagellacksmärke. Det här är i färgen 135. Och de har gjort om både formula och förpackning på de här. Så jag vet faktiskt ingenting om de här i nuläget. Jag har byggda naglar och haft sedan de släppte rebranden eller vad man ska säga. Men kul med förstorlek. Jag gillar ju rött. I like it a lot. We have the number 5. Här, vet, jävlar går det undan hörni. Jag kan inte. I cannot not. Fattar ni? I cannot not. Okej, lucka nummer 5. Ifrån Elementary som faktiskt är ett supertrevligt märke. Det här är deras lifting cream i 8% peptider. För er som inte vet det så är ju numera Kicks och Skin City. De har slagits ihop. De är också uppköpta av ett företag som heter Matas. Och Matas är ju ett stort danskt skönhetsimperium. Och därför har ju de numera alla Skin Citys märken på Kicks. Och det är därför också vi inte kommer att se, antar jag bara nu. Jag har inte frågat, men jag kan inte tänka mig det. Vi kommer inte få någon Skin City eller hudvårdskalender. Kanske till nästa år. Men det här är i alla fall lifting cream från Elementary. Samma formulerare som Dermaceutic på många produkterna. Och de är chefskiss. Ni vet hur mycket jag tycker om Dermaceutic, så ni kan gissa vad jag känner för Elementary. Okej, jag har ingen aning om vad vi var på. Det var 5 eller? Då ska vi ta nummer 6. I lucka nummer 6. Bom, bom, bom. Ja, de är lite. De är fan inte. Det är inte bara att plocka ur dem eller. De sa Maggisen ska få jobba i år. Men gud. Den kom ut från andra hållet fast jag öppnade rumpan. Herregud. Det är la bra att de är fullprappade hittills. Nej men gud. Var det här 6? Ja, där är 9. Huh. Jag blev helt stressig nu över att jag öppnade fel. Ni blir så arga då. Ifrån Make the Make som är Skin Citys då egna sminkmärke. Det här är Glossy Glaze Stick i färgen Lucid. Jag har faktiskt inte testat sticken i sin egen. De släppte en gång Make the Make, vad ska man säga, blush stick på ena sidan och highlighter stick på andra sidan. Jag kan inte säga om det här är samma formula som dem, men jag har inte testat den här. Tyvärr så har det blivit lite så. Jag vet inte riktigt vad de typ interna grejerna har varit för både Skin City och Kicks och så, sen de slogs ihop eller liksom sen Matas köpte upp dem. Men de jobbar nog antagligen på få bra rutiner och så. Men jag får i stort sett aldrig några nyheter från, ni vet, Flair, Make the Make, Beauty Act, Atelier Rouge, alla deras egna märken. Jag tror inte det är för att Kicks inte tycker om mig, utan vi har ju en väldigt fin relation och har jobbat ihop väldigt väldigt många år. Och jag tror bara, jag vet inte om det har fallit under stolarna eller de inte skickar så mycket PR, jag kan inte svara på det. Men oavsett så känner jag att det ligger lite efter i skönhets, alltså på alla deras egna märken, så känner jag att det ligger efter lite med lanseringarna. Så jag skulle kunna tänka mig att göra typ en ny video på alla dem om ni är sugna. Så skriv här ner så ska jag undersöka vad som har kommit nytt. Jag såg att Flair släppte nya penslar nyligen och Beauty X släpper ju nya saker hela tiden, så det är roligt. Men det här ser i alla fall jättefint ut, den här ska jag definitivt spara och testa. Kul med 2 stycken fullstorlekar i smink redan. Nu har vi tjötat om det. Jag älskar ju Kicks, alltså de är så goa. På lilla Kicks-luringen. På lucka nummer 7. Jag vet inte, jaha. Här har vi lilla, när vi pratar om trollen. Vi har fått det från Dermaceutic som är ett av mina, like I said, och har sagt i många videor. Ett av mina favoritmärken när det kommer till hudvård. De har så stabila saker. Och Dermaceutic C25 Cream, det är alltså deras vitamin C-kräm. Som också har B5, vitamin A, vitamin E och så. Jättepopulär. Dock har vi pratat om det här med vitamin C väldigt mycket ju. Att det är en ingrediens som jag vill älska. Det finns några märken som jag tycker om. Jag har tjatat om det i några kalendervideor. Tyvärr funkar inte Dermaceutics vitamin C-produkter på mig. Så är det vitamin C-produkter från Dermaceutics så optar jag out. Jag vet att de är jättepopulära annars, men I cannot use them. It is what it is. Det är väl något i min hud som inte doesn't like it, helt enkelt. Okej, vi kör lucka nummer 8. Vad har vi i 8?
Oh, ifrån Skin City Skincare. Jag hoppas verkligen att Skin City Skincare kommer att fortsätta finnas. För att det är, de har så mycket otroligt bra produkter. Och jag tror också att det är många som, alltså att det är många som handlar det. Så jag hoppas att det finns kvar. Men det här är alltså Skin City, står tidigare helt egna varumärke. Och vi har fått deras vitamin C, 20% vitamin C serum. Och jag har faktiskt inte testat vitamin C-produkten ifrån Skin City Skincare. Eftersom vitamin C är, alltså det som händer med min hud, det är liksom inte farligt, ansiktet ramlar inte av om jag använder vitamin C. Men det som händer, största grejen med vitamin C-produkter för mig är att jag får inte den effekten som man vill ha utav vitamin C. Alltså min hud, jag blir ingen mer lystrig, jag får ingen jämnare hudton. Alltså du vet, alla de här sakerna som vitamin C gör. Och jag får väldigt mycket sådana här, ni vet, röda typ texturer. Det är inte finna nu, utan det ser ut som typ eksem eller typ så. Och det får jag från väldigt mycket vitamin C-produkter. Jag vet inte med den här dock, så det här blir spännande. Det här kanske blir, det är länge sedan jag testade ett renodlat vitamin C-serum helt nytt. Så det här kanske blir my next try. Men vi har oavsett en fullstorlek där i. Och det tycker jag är jättekul. Vi hade 9 under 8. Så vi river upp den också på en gång. Oh, här är den pensel ifrån Flair. Jag kunde inte tänka mig att den här adventskalendern skulle öppnas utan att vi fick något från Flair. Det här är också en av mina absoluta favoritpenslar. När jag pratar foundationpenslar så svarar jag 9 gånger utav 10. Jag hittade en ny favorit nu faktiskt, men mer om det i en annan video. Ni kan titta på mitt senaste testa nytt smink, så pratar jag om den där. För det är första gången jag testar den. Den lades ut så här om dagen, men det är ganska många veckor sedan jag spelade in den. Men det här är en av de penslarna. Flair har 2 stycken som jag är besatt av. Det är 106 och 109. Den här är Buffing Foundation Brush. Den är alltså lite rundad. 109 är lite så här slanted. Men de här är perfekt kompakta. Det här vi pratar om, att penselstråna ska kunna fördela foundation och krämprodukter bra. Utan att typ så suga upp all produkt eller att det ska bli fläckigt. 106 och 109 ifrån Flair är på riktigt en av marknadens bästa foundationpenslar. Så vill ni ha en bra, då ska ni definitivt kika in den här kalendern eller på Flair själva. Okej, okay, where are we? 10 är vi på, I think. Oj, oj, oj. Det är lite så här, ooh, det är lite party. Kom igen nu då. Ja, tjusigt. Wow, wow, tjusigt. Än så länge, jävligt bra. Här har vi 2 stycken sheetmasker från Dr. Circle. Ni vet ju att Dr. Circle är mitt favorit K-beauty-märke. Det här är deras Hydral Rejuve, som är min, en av mina favoritserier från hela märket. Och den andra favoritserien är Vita Propolis. Och det här är alltså då reparation, antioxidanter, återfuktning, lyster. Det här är fukt, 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 jättemycket lyster, plumpighet. Mm. Otroliga sheetmask. Och det är så roligt att det är 2 stycken i den här lilla kalendern, tycker jag. Vi får ju i regel nu för tiden väldigt, väldigt mycket K-beauty-produkter i kalendern, vilket jag tycker är kul. K-beauty är ju bara, vi längtar ju efter Glow ID's adventskalender, det kan man ju säga. Den kommer, men den kommer ganska sent, det gör den alltid. Lucka nummer 11. Och jag vill säga att alla de här kalendrarna vi har öppnat hittills, de kommer vara long gone och slutsålda innan Glow ID kommer på kanalen. Så innan de börjar sälja dem, så ni får helt enkelt gissa, killgissa lite vad ni tycker. I lucka nummer 11 så har vi en fullstorlek till ifrån Beauty Act. Och det är deras Dewdrop Lip Oil i färgen Pink Touch. Och det här är en läppolja som de först, tror jag, släppte typ i en sommarkollektion. Det är nog 2 somrar sedan. Och sedan har de släppt dem permanent. Och det här är en jätte, jätte trevlig läppolja. Väldigt läppoljig med andra ord. Den är väldigt, väldigt tunn och väldigt återfuktande. Väldigt fina färger. I like them a lot. De luktar också sött och godis, och I love them. Jättefin färg också. I love that for us. Jag kan säga redan nu så har du fått hela värdet på kalendern med råge. För den kostar som sagt 1000 lappen ungefär. Och vi är ju långt över det. Vid detta laget tycker jag är stabilt på lucka 11 liksom. Låt oss se vad det gör med sig i lucka nummer 12. Nu ska jag se. I lucka nummer 12 så har vi Paula's Choice. Ni vet ju hur mycket jag älskar Paula's Choice. Och BHA-syran ifrån Paula's Choice är ju liksom the queen of the BHA-or. Vi har fått en mini från det. Paula's Choice har alltid i alla år här i Sverige, eller alltid, men väldigt länge, sålts exklusivt på Skin City. Och nu säljs de ju då exklusivt på Kicks, kan man väl säga. Jag vet inte om det kommer fortsätta så, men just nu så är det så. Jag har liksom ingen aning om vad de har tänkt. BHA-liquiden därifrån är väldigt bra. Använder den inte för ofta, det är en ganska rivig exfoliering. Men ack så
Bra. 13, det är ganska lätt att hitta dem. Väldigt, det uppskattar ju jag alltså. Jag älskar också det här, du vet, orange till rosa. Jag tycker det är så fint. Den andra är också jättefin, alltså utseendemässigt. Det är det enda jag vet när jag ställer in den här. Ifrån Beauty Act, väldigt mycket Beauty Act ändå. Vi är på tre luckor med Beauty Act. Det här är Beauty Acts Hydra Repair Melting Cream med SPF 30. Deras vanliga Hydra Melting i burk är svinbra, men jag tror inte att jag har testat den här i förpackning, eller i förpackning, i pump liksom. Så den här får nog också definitivt stanna hos mig. Så himla fin i alla fall, jättekul. Okej. Jag kan säga det redan nu, jag tycker jättemycket om den här. Om den fortsätter så här stabilt i även premiumvarianten, då har Kix gjort ett jävligt bra jobb i år alltså. Men det är lugnt, vi ska inte skrika varg än. Vi ska fortsätta framåt. Det här är något bös. Oj. Harley började skälla uppe för att jag knappade. Vad heter det? För att jag knackade. Han trodde att det kom någon. Det här är något bös tror jag. Harley, det var mamma! Det var jag som knackade, älskling! Förlåt att ni, nu skrek jag er i örat. Jag hoppas att ni överlevde. Hur som helst, det var inte så mycket bös. Det här är en jävligt otippat. En gua sha, antar jag att det är. Men frågan är ju vad de här små pickeluringarna gör. Ja du, det kanske ni vet bättre än mig. Det ligger lite skräp här emellan. Ja, det kanske ni vet bättre än mig. Är det en hår gua sha? Berätta det för mig i kommentarsfältet vad det här är. Annars får Kix faktiskt berätta det för mig. Jag gissar att de kommer titta på denna video. Lucka nummer 13! Vi fortsätter framåt. Jag gillar ändå att jag kan lägga tillbaka de här i lugn och ro utan att vi ser vad det var för produkt. Så jag kan få ha min reaktion i fred. I lucka nummer 15. Åh, baby! Det här är en Sol de Janeiro 62. Det här är deras pistache och salted caramel mist. Den här doftar så jävla gott. Jag har 100 sådana här minisar i varenda väska, allting. Ni vet att jag älskar Sol de Janeiro. Jag tycker att det är ett helt fantastiskt märke. Och så roligt. Alltså, och den här storleken är så bra att ha i necessären eller när man reser så. Jag bara brukar fylla på de här från mina stora liksom. Det är bara skruva av och hälla i. Sjukt smart tips. Jag hoppas verkligen att Sol kommer med doftkit till julen. Vi fick ett doftkit där de har sådana här minisar då. Innan sommaren. Och det sålde slut på riktigt på en eftermiddag. Never to be seen igen. På någon e-handlare. Så jag hoppas att de kommer in fler till jul. För då är det den perfekta julklappen. Okej. 16. Älskar Mizam. Sol de Janeiro. Vi ska lukta så jävla gott tycker Kix. Det gillar jag. Här har vi också något maskigt. Nu höll jag på att slänga den här kartongen. För att jag var trött på att sätta tillbaka dem. Men jag ska hejda mig. Här har vi fått en liten sheet mask i luring från Dr. Jart. Det här är deras Vital Hydra Solution. Bra mask, föredrar dem från Dr. Circle. Men definitivt en bra liten sheetmask. Det där är ganska kvalitativa sheetmaskar. Så jag gillar att de är med. 17, man får inte som sagt glömma bort heller. Man kan inte jämföra en kalender för 999. Mot typ de som har kostat, ni vet så. 3000 kronor. Jag har fått en stor filorga, det händer ju inte ofta vill jag bara säga. Hur många gånger under de här åren har vi öppnat bebisstorlekar av filorga. Men det här är deras time filler 5 gånger XP, jag vet inte vad man säger. Det här är inte en fullstorlek men den är kanske på 15 ml. Vi ska se här om det står väl på baksidan, nu ska vi se. 15 ml ja, men de här är skittrevliga. Jag tror många av er kommer gilla. Filorgis! 18. Låt oss se vad som gömmer sig i lucka 18. Oj, jag tror att det är en läpppenna av slag. Jag kände det på kartongen, sa ni. Kanske från någon av de märkena som var exklusivt. Typ Kylie, Morphe, Beauty Act igen alltså. Oh, vi har fått en intense lasting liner i Lilac Dreams. En lila. Så, jag vill bara säga fjärde produkten från Beauty Act. Lite tråkigt. Eller, jag vet inte. Den här har jag ju nu när jag tänker på det. Tyvärr så, jag tycker att de här är bra. De är lite lågpigmenterade för min smak. Men vill man ha en mjukare liner eller använda de här som bas under andra ögonskuggor, så är de här jättefina.
Men de är lite lågpigmenterade tyvärr. Det är lätt att jobba med dock på grund av att de är lågpigmenterade. Okej, okay. Okej. Okidokej. 19. Vad är det som gömmer sig? Nu tycker jag att det räcker för övrigt med beautyprodukter. Hicks har ju sjukt mycket produkter i sitt sortiment, så we need something else. Ifrån Cosrx har vi fått The Retinol 0.1. Ganska bra startgrej på retinoler. Och den här är i krämformat, om inte jag missminner mig. Alltså den är inte ett serumformat, utan den är i krämformat, typ som de kommer. Looks so cool. Jag gillar verkligen Cosrx som ett märke. De har ju också börjat släppa mer aktiva produkter, vilket K-beauty inte egentligen är så kända för eller så. Men jävligt spännande. Jag testar väldigt, väldigt sällan en ny retinol. Mest för att jag behöver testa dem 6 plus månader för att verkligen kunna ge en recension. Plus att jag tycker att det är ganska så här stor risk att det blir ganska dåligt med nya retinoler. Jag har mina favoriter och känner mig nöjd. Men onekligen en rolig grej för alla som inte har testat retinol och så. Om du är ett barn, skip this. Alltså skip. Om du ska köpa det här till era barn, kanske vill ni öppna de luckorna och lägga i någonting annat. För du tycker inte att ett barn ska hålla på. Du är ju vuxen och du är förälder till ditt barn, men jag hade inte rekommenderat det. Men det är lugnt, vi är många vuxna som vill köpa den här kalendern, så don't you worry. I lucka nummer 20 så har vi återigen någon typ av penna, tror jag. Jag tycker det hade varit kul att se lite mer av de här märkena som Kicks har exklusivt. Det kanske kommer ett premiumkalender, men du vet så. Kylie, Morphe, vad har de mer som är exklusivt? Paula's Choice har vi ju sett då. Det står helt stilla i mitt huvud. Det finns fler. Ja. Smashbacks! Jag älskar Smashbacks! Det här är Be Legendary Line och Prime Pencil. Och vi har fått den i Neutral Rose. Och den här har jag. Det är en jättefin läpppenna. Det här är den här typen av läpppenna, ni vet, som är gelig. Man tror den är väldigt krämig som ett läppstift. Torkar sedan ner. Otroligt, otroligt fin formula. Ganska ny formula från Smashbox, de här läpppennorna. Men väldigt, väldigt fin. Kul mix. Kommer passa jättebra ihop med läppoljan. Lucka nummer 21. Alltså, varför blir jag så glad att 22, 23, 24 är stora? Jag vet att det inte betyder någonting. Men är det någonting jag alltid säger, så vill man ju ha det största sist. Eller det roligaste sist. Och stort är bra. That's what she said. Nu ska vi se. Kom igen nu då. Kämpa inte emot lucka nummer 21. Mascara tror jag det här är. En till beauty act. Nej! Okej, det var i alla fall min favoritmascara från Beauty Act, men det är väldigt mycket Beauty Act. Nästa år kanske Beauty Act kan få sin egen kalender, Kicks. Så kan vi bara ha en eller två produkter från Beauty Act. Alltså jag älskar Beauty Act, jag har inte köpt en Beauty Act kalender, jag har köpt Kicks kalender liksom. Det här är i alla fall min favoritmascara från Beauty Act. Den här är otroligt lik min ultimata favoritmascara som är från Idun Minerals, deras 38-gradiga. Det här är alltså en mascara som du bara tar bort med varmt vatten, masserar alltid borta, de kommer av i små klumpedumpar, typ som en tubing mascara, eller inte typ som, det är som en tubing mascara. Och den här är jättebra, den sitter jättefint och så har jag inga klagomål, det är bara det att jag önskar lite mer. Men den är fin alltså, riktigt vass mascara. Så ändå rolig produkt från Beauty Act, får jag verkligen säga. Nu ska vi se här då, lucka nummer 22. Give me the big guns, här är något stort. Kom igen nu då, kartongerna. Hjälp mig, jag måste ta lite vatten. Herregud. Åh jävlar vad kallt vattnet var. Okej, nu kör vi. Ifrån Claire's så har vi fått deras Midnight Blue Calming Cream. Calming Cream. Och det här är en, den är blå. Alltså själva produkten i sig är blå, om inte jag missminner mig, vilket jag sällan gör, hörni. Och det här är en lugnande kräm som har After Sun Care, Calm and Soothe, Centella Asiat. Jag kan aldrig säga det, jag gör inte det, jag säger bara Centella. Och den här är super härlig, superfin på vintern där nere, du vet såhär. Det är irriterande när ni är förkylda eller ni torrar runt ögonen och sånt. Riktigt trevlig fullstorlek från Claire's. Och också väldigt ovanlig i adventskalendrarna. Vi brukar få väldigt mycket så toner eller rich cream ifrån Claire's. Och de är svinbra, men om man haft några kalendrar genom åren så kommer man ju liksom redan ha testat den. It's still nice. Kom igen, fortsätt nu på 23 och 24 och knock us out of our feet, eller vad säger man? Slå bordet under oss, det är också något stort. Yes! Kicks, lyssna på mig, jag gillar det.
Jag gillar det. Ibland så vill jag bara gå in i företaget. Det här är en fransbyrå, vill jag bara säga. Ibland vill jag bara gå in i företaget. Det här är LOs fransbyrå, tror jag. Men i alla fall, ibland vill jag bara gå in på alla företag och bara, nu ska jag sätta upp de perfekta kalendern åt er. Jag sa ju det. Jag behövde inte mer än att känna. Det här är min topp 2 favoritfransböjare i hela världen. Världens bästa är Shiseido, men LH är inte långt därefter. Den är helt vansinnigt galet bra. Och så roligt att få en kalender, tycker jag. Jag förstår att många har en fransböjare, men många kanske har en sån väldigt billig som är ganska slitiga för era fransar. So I think you will like it. Kom igen nu, lucka 24. Kix vet att den roligaste luckan ska vara sist, och vi har haft många roliga produkter som hade kunnat vara i sista luckan. Så nu ber vi till Gud att de har liksom fattat det, att den sista luckan är den roligaste luckan. Kom igen nu för fan, Kix. Kix, Kix, Kix. Okej. Nu lugnar du dig, Margareta. Det är i alla fall hudvård, tror jag. Okej. Vi har Urban Decay's All Nighter Long Lasting Makeup Setting Spray. Det här har varit min absolut mest använda setting spray. Det är nog fortfarande tekniskt att det är antal tuber min favorit setting spray, men tyvärr så har LO Cosmetics On Set, den beige, tagit första platsen för mig. Men det här är fortfarande, efter alla dessa år, jag vet inte hur länge den kan ha funnits, 10 år på marknaden, kanske ännu mer, och den är fortfarande i topp liksom. Helt sjuk setting spray som får sminket att sitta helt vansinnigt bra. Och där hörni, har ni hela den billigare varianten ifrån Kix. Den här kostar alltså 999 kronor om inte jag missminner mig. Och de här är, det här är en så fin kalender. Alltså, i den här prisklassen så har vi inte öppnat så många adventskalendrar än. Det kommer komma fler. Och ni får inte missa mina lives. På måndagar klockan 19 så kommer jag live och öppna massor fler kalendrar som inte får en egen video i år. Och då kommer vi öppna många, många fler billigare såklart. Men för 999 kronor så har vi väl egentligen bara Makeup Store som var helt otrolig. Den är redan slutsåld och kommer inte tillbaka. Och sen har vi By Lyko som släppt här nu den 25. Och det är inte riktigt samma vibe. Den var jätte, jättefin, men det här är lite annorlunda, lite mer blandat, lite annat så. Och generellt jättebra. Det enda jag skulle känna spontant då är, jag tycker att allt är jättebra, det är en fin mix, är att jag tycker att det är lite väl mycket beauty-produkter. Det är 5 stycken, det är 5 stycken roliga produkter, det är roliga, det är liksom olika så. Jag hade bara önskat kanske lite mer mix. Men det är också ett jättebra sätt för dem att få ner kostnaden lite, så att de kan göra en så här pass bra billig kalender. För det är mycket mindre vinst i kalendrar än vad man tror. Så att ja, fan, jag tycker att den här är riktigt bra. Den får toppbetyg för mig. Jag är helt övertygad om att den kommer sälja slut som vinden. Idag är det måndag när jag spelar in den här. Det är måndag när ni får den här. Jag ska direkt gå och redigera och slänga upp den här videon. Och jag vill bara säga att den släpps imorgon. Kom ihåg att jättegärna gå via mina reklamlänkar när du väl bestämmer dig för att handla någon. Och glöm inte bort att tävla om ditt eget exemplar såklart här nere i mitt kommentarsfält. Alla regler och hur man gör och så står i min beskrivning. Tack för att ni kikade idag, superkul kalender. Och sen om ni tittar på det här måndagen så glöm inte bort att titta på liven vid klockan 19. Och om ni missade liven klockan 19 så finns de sparade här på min YouTube-kanal. Ni kan titta delvis, ni kan titta på hela. Ni kan själva välja vilken kalender ni vill se och så. Tack för idag, så syns vi igen i min nästa video.